Malin Berghagens beslut för enorma arvet, efter alla svåra vändor. Det har inte varit en rak väg framåt, men nu har Malin Berghagen kunnat ta ett beslut kring det stora arvet. 2018 gick Barbro Lill-Babs Svensson ur tiden. Kvar blev tre döttrar som såklart än idag saknar sin mamma oerhört. Samtidigt finns Barbro hela tiden runt Monica, Malin och Kristin. Inte minst genom de älskade ägodelar hon lämnade bakom sig. Bland annat har de alla ärvt sin mammas hus i Järvsö tillsammans. Och det är inte den enda släktklenoden som Malin Berghagen har ansvar över. Malin Berghagens ord om stora arvet. Tidigare i år berättade Malin att hon ville köpa en gård som gått till familjen, men resan dit var inte helt rak. Att hon ens ville köpa gården från första början härledde hon mycket till det sentimentala värdet, som hon skrivit på sin blogg. Gården är en släktgård till mig och har varit i samma familj sedan 1864. Min mormor växte upp på gården bredvid. På Instagram har Malin visat upp den stora gården. Men problem väntade runt hörnet. Först verkade det som att affären inte skulle gå igenom förrän 2024, vilket tog hårt på Malin. När hon sedan ändå kunde köpa gården i år stötte hon på nytt hinder. Malins plan var nämligen att bedriva yogakurser i ladan, men ett tag verkade det vara omöjligt att starta igång till sommaren, som hon ville. Men även detta löste sig. I augusti kunde Malin inviga sin yogalada och sedan dess har hon haft medvind med gården. Och nu får vi se att hon tagit ett särskilt beslut för släktarvet. Malin Berghagens beslut för släktarvet. För 2 månader sedan meddelade Malin att hon och sambon påbörjat en renovering på gården och nu får vi se att de kommit en bit. Processen rör också upp känslor. På sin blogg visar Malin hur de fått fram en gammal blommig tapet från 1800-talet. Och det lustiga är att vi, utan att vi vetat om hallens tapethistoria, har valt att låta just den delen i huset vara blommigt. En tapet som på något sätt påminner om förr. Den gamla plastmattan åker ut för ett nytt riktigt golv av trä. Det kommer nog bli väldansfint, tror ni inte? Skriver hon i inlägget. Hon berättar även hur hon och Martin löser allt det praktiska under renoveringen. Vi har fått flytta in i mammas hus för att vi inte har något kök i en månad. Det är lika bra att hålla sig därifrån och låta Martin och hantverkarna göra sitt. Mig ropar de på när något, just som nu, kommer fram som berättar om gårdens historia. Och tur är väl det. För släktforskning och historia är det bästa jag vet.